Egentligen så började det redan för några år sedan när vi tittade på automationsresan som andra branscher har gjort. Hur kan vi i sjukvården lära oss av den typen av utveckling? Så började det som ett gemensamt utforskande. Vi insåg att vi ville lära oss mer om automation och de möjligheter som fanns. Vi såg att tekniken gick ju framåt väldigt, väldigt snabbt. Och vi förstod ju att utifrån automationsindustrin så fanns det också ett intresse av att lära sig mer om hur sjukvården fungerar och vilka behov man har där. Den sektionen som jag ansvarar för, vi tar emot väldigt stora volymer blodprover in till oss. Ungefär 20 000 prover per dag passerar vår verksamhet då. Och väldigt mycket av hanteringen av de här proverna är ju styrd redan av viss form av sorteringsautomationer och allokeringsrobotar och liknande. Men vi har ju steg emellan de här robotarna där det är manuella förflyttningar och saker och ting. Det ena är när man skannar in provrör till en skanner, ungefär som man gör en affär när man skannar en produkt. Och det andra var när man öppnar vad vi kallar för transporthylsor. Och det innebär att man skruvar av ett lock. Och det gör vi ju på flera tusen prover per dag. Det gör man det på en är ingen fara, men flera det blir en stor belastning. Och det var de två som vi ville få hjälp med helt enkelt. När vi kom första gången och såg en prototyp, om jag uttrycker så, såg vi att det fanns väldigt mycket hålrum och ojämnheter och sådana saker. Och där fastnade batterier och liknande för oss. Så där hade vi en snabb dialog om att vi önskade en annan lösning och fick den väldigt snabbt ifrån våra tekniska experter. Vi installerade roboten i slutet på föregående år. Vi behövde inte bygga om, vi behövde inte ändra våra lokaler på något sätt. Testkörde den och efter väldigt kort tid så fick vi väldigt bra resultat på de arbetsuppgifter vi ville få lösta. Arbetsmiljön blev väldigt positivt påverkad. Och i samband med det så frigjorde vi också tid som gjorde att vi också kunde arbeta effektivare med andra saker. Vi känner att vi har bara skrapat på ytan av de möjligheter som kommer med den här teknikutvecklingen. Det kommer ju ytterligare krav på oss och att vi ser ju verkligen att automation kan fylla en viktig roll framåt. Så du fick också möjlighet att gå på en kurs i en enklare form av programmering. Och den ska ju på sikt leda till en större, alltså vi kan använda en flexibel automationslösning som samarbetsroboten skulle vara för oss. Att vi kan ändra exempelvis när det kommer in olika rörtyper, vilket är väldigt vanligt på Karolinska universitetslaboratoriet. Dessutom har vi också nu på sista tiden sett en enorm ökning av våra provinflöde. Så vi har nästan dubblerat de prover vi skannar in. Och hade vi inte haft vår samarbetsrobot hade det här verkligen varit en stor utmaning för oss i dagsläget. Så vi är väldigt nöjda och väldigt glada för vår samarbetsrobot.